Och här inne är det väldigt tyst. Vi är nämligen i laboratoriet för elektromagnetiska fält på Strålsäkerhetsmyndigheten i Solna. Det är massa taggar här, alltså pyramidformade långsmala pyramider både på väggarna, tak och golv. Kan man undra vad som pågår här inne. Karl Herlin, du jobbar med elektromagnetiska fält på Strålsäkerhetsmyndigheten. Vad är det här för rum egentligen? Jo, det här är något som vi kallar det ekofria rummet och det är här vi kalibrerar vår mätantenn. Och med kalibrera menas det med att vi kollar att mätantennen mäter rätt helt enkelt. Och mätantenn som ni använder till vad då? Vi använder den för att mäta radiovågor ute på vägar och torg. Och det som vi ska göra idag är att mäta i Sona Symbiberg. men vi använder det i andra storstäder och eh, små områden och så Och vad är anledningen till att ni, ni vill mäta de här radiovågorna? Det är för att vi vill ha koll på allmänhetens exponering för radiovågor. Elektromagnetiska fält, helt enkelt. Och när du säger elektromagnetiska fält, vad innefattar det egentligen? Du säger både radiovågor och elektromagnetiska fält. Ja, det är en typ av strålning, radiovågor, som alstras från vår teknik. Så till exempel mobiltelefoner, wifi, men det är också de stationerna som sitter på byggnader till exempel, som våra mobiltelefoner kopplar upp till för att kunna kommunicera med andra mobiltelefoner. Och Hur ofta gör ni de här mätningarna? Vi gör dem Standard är som vi verkligen ska göra är en gång per år, men vi försöker göra det oftare och åka ut i fler städer i Sverige och mäta och se trender över tid hur radiovågor förändras i olika typer av städer. Mm. Ja, ska vi se ut och mäta då? Let's go! Ja, välkommen till Strålsäkerhetsmyndighetens podd Strålsäkert. Den här gången ska det alltså främst handla om radiovågor, sådana som sänds ut och tas emot av bland annat mobiltelefonnätet. Vi ska följa med under en mätning i Solna och Sundbyberg och ta reda på vad nivåerna ligger på där och få svar på frågan varför och hur man mäter. Ja, yes. Och gpsen, ska bara starta den också. Nu fick vi precis igång mätverktygen på rätt sätt. Det är alltid när man gör mätningar är det någonting som krånglar och det är bara att lära sig. Men nu, det brukar, vi brukar hitta en lösning snabbt och nu verkar allting funka som det ska. Carl Herlin och Tantsim Karnein jobbar med elektromagnetiska fält, alltså radiovågor, på Strålsäkerhetsmyndigheten och har förberett sig minutiöst inför mätningen. Den speciella antennen, en så kallad RF-antenn, har kontrollerats så att den mäter rätt. Teknisk utrustning och en särskild dator som tar emot signalerna har placerats i baksätet på bilen och en takbox med ett väldigt annorlunda utseende där antennen ska sitta har monterats på bilens tak. Det är en eh, takbox med absorbenter och så har man en eh, RF-antenn som är installerad. Eh, det här är ju för att vi ska kunna, vad ska man säga, när vi kör, vi vill ju gärna att det ska inte ska liksom studsa massa radiovågor och vi vill enbart att RF-antennen ska kunna samla de här radiovågorna. Så det är därför vi har det här systemet. Då då. Det är ungefär som, att, som vi har i ekofria rummet. Där vi var inne förut det. alltså? Ja. Det ser liknande ut också. Det här på ja, precis, mm. precis. Hur ska vi förklara det här? Det. Det inte det helt, att det är radiovågorna inte ska inte studsa mot metallen och in i antennen utan absorbenterna som precis som det var i radiofria rummet absorberar strålningen kan man säga. Ja. Mm. Det är det. Yes. Ja, är, mm. och sen ska ni köra en särskild runda nu och köra i 30 km i timmen. Ganska långsamt. Ja, någonstans mellan 30 35 35. Ah, 30 brukar vi köra, men det är lite svårt att egentligen hålla exakt 30. Men vi får se. Vi ska <laughs> försöka. Säger <den> som kör. den <laughs> Varför ska ni Okej. köra så långsamt? Det handlar om att den här antennen och vårt mätsystem, den får in ungefär en mätning per sekund och den mätningen vill vi ha på ungefär samma plats. Så Det handlar om att vi vill inte vara liksom när vi börjar mätningen eh, vid en viss plats och sen 40 meter därifrån när mätningen är klar. Utan vi vill ha ungefärligt representativt på en plats. Så. Mm. Eh, och eh, Förut så, på myndigheten så eh, hade man en sån här antenn och eh, mätte tre gånger på en plats och sen flyttade man till en annan plats för att göra nästa mätning. Och det här är mycket mycket mer effektivt. Vi får in mycket, mycket mer mätdata eh, på mycket kortare tid och det är väldigt exakt också när vi gör jämförsmätningar. Det här möjliggör då till att vi kan mäta kontinuerligt solna i samma sträcka och se hur exponeringen för radiovågorna för allmänheten utvecklas över tid. Ja, Ska vi, ska vi köra igång? Ja. Det går ja, jättebra. Mätningen är igång och ska alltså göras enligt en uppgjord rutt som de kör varje gång när de gör mätningar i ett område. Här åker vi också in i ett vanligt bostadsområde för att se. Och här ser vi att exponeringen är, den är väldigt låg. Men den finns ju fortfarande såklart. Men så att vi kollar liksom olika stadsmiljöer då när vi åker runt. Så att vi är mitt i stan, att vi är i sådana här villaområden och lägenhetsområden etc. Och se vad det är ungefärligt. Här är det högre. Yes. Om man tänker sig gågator där husen ligger lite tätare, då bör man ju komma närmare bas hur stor betydelse har det för exponeringen? Det beror på. För att veta det, När basstationerna är närmare så kan också mobilerna vara närmare. Det betyder att basstationerna inte behöver skicka ut lika mycket, lika mycket strålning rakt framåt. Och Det innebär att exponeringen faktiskt kan bli lägre, men det beror på hur många som använder mobiltelefoner. och sådär. Men Det som ger störst exponering är om det är ett antal basstationer som kopplar upp till mobiltelefoner långt ifrån men att vi råkar vara nära basstationerna. Men om man då tänker sig de här antennerna som sitter på hustaken här, ganska nära en del fönster. Mm. Hur är det med värdena där uppe då? De är, de är ganska låga. Utan det är just när man kommer precis framför den en till två meter så kan referensvärdena riskeras att överskridas. Då. Men det är just också att de riktas ut från bostaden. Det är väldigt viktigt. För de här basstationerna, där är strålningsnivån betydligt högre framför än bakom. Så det är betydligt lägre för de som är innanför husen. Då. Så baksidan, där, där är så att säga, inte säkert höga nivåer? Nej, det stämmer bra det. Det är du, väldigt låga nivåer faktiskt som är precis bakom. Då då. Referensvärdet är den nivå som inte ska överskridas på allmänna platser och alltså en nivå som människor inte bör utsättas för under längre tid. Referensnivåerna som Strålsäkerhetsmyndigheten använder bygger på riktlinjer som tagits fram på internationell nivå av Strålskyddskommissionen för icke-joniserande strålning. De flesta länder runt om i världen använder de här riktlinjerna även om det finns undantag. Referensnivån för basstationer och mobiltelefoner är 10 000 milliwatt per kvadratmeter. Nivåerna är satta för att med god marginal skydda mot alla säkerställda hälsorisker. Och som vi hör under turen med mätbilen så ligger nivåerna i just Solna och und långt under referensnivån. Och nu står det ju ett maxvärde också, ett medelvärde. Maxvärde 181. Och medelvärde? Sex. Mm. Så det, är, det här är ungefär standard som vi brukar få i ungefär den här miljön. Eh, ungefär sex milliwatt per kvadratmeter. Och där, 181, det är egentligen eh, vi kan få upp emot 500 milliwatt per kvadratmeter. Då. Men nu var det lite lägre. Och det är ju ett, ett värde som är ungefär i linje med det vi brukar få. Eh, det här beror ju också på exakt vilken tid vi är ute på dagen och så där, Vilken typ av dag det är, hur många är på jobbet och allt, allt möjligt sånt. Men, och att vi bara råkar åka förbi. Så maxvärdet ska vi inte sätta allt för stor vikt vid utan det är medelvärdet som är det viktigaste. Då. Mm. Och Här ungefär ser vi 6 eh, eh, mW per kvadratmeter, vilket är ungefär lite det vi brukar få i såna här områden. Men nu lämnar vi bilen för en stund och ska titta närmare på vad elektromagnetiska fält egentligen är för någonting. Karl Herlin, kan du, kan du berätta lite kortfattat, vad är elektromagnetiska fält? Ja, elektromagnetiska fält kan man tänka att det är som ljus som vi inte ser. Alltså det är ljus med väldigt låg frekvens, väldigt låg energi som bland annat skickas ut från mobiltelefoner till exempel. Men hur är det med strålning med lägre energiinnehåll, det som kallas för icke-joniserande strålning? Vad, vad är det för någonting? Vad definierar icke-joniserande strålning? Icke joniserande strålning, det är strålning som inte eh, kan jonisera atomer och atomer då är, är ju en av de minsta beståndsdelarna som finns eh, som, vi upp, som vi och allting annat är uppbyggt av och en atom är uppbyggd av neutroner och protoner i kärnan och elektroner runt omkring. Och joniserande strålning har förmågan att slå ut elektroner från atomen eh, och därmed jonisera atomen. Icke joniserande strålning kan inte göra det här. Och vad är det som gör att icke joniserande strålning inte kan göra det? Det är att den inte har tillräckligt mycket energi. Och höga doser av joniserande strålning, alltså till exempel från radioaktiva ämnen, är ju direkt ohälsosamt. Och låga doser av joniserande strålning utsätts ju för hela tiden och är så att säga anpassade till. Det kommer bland annat från berggrunden och rymden. Men att exponeras för höga nivåer av icke joniserande strålning som radiovågor är väl också sant. Kan du berätta då vilka nivåer som man kan se några effekter och på vilket sätt det kan påverka kroppen? Det här är väldigt höga nivåer och det beror på vilken typ av strålning som vi pratar om. Det man har kunnat se i forskningen är att det enda säkerställda är uppvärmningseffekter när vi pratar om radiofrekvent som kommer från till exempel wifi och mobiltelefoni och basstationer. Och det man har kunnat se då vid väldigt höga värden är till exempel irritation på ögonen och gråstar. Och när det kommer till mycket lägre frekvenser, till exempel lågfrekventa fält som vid väldigt låga nivåer finns runt kraftledningar jämfört med det vi vet att där vi vet att det är hälsoskadligt. Där kan vi prata om nerv och muskelretningar. Och när du säger väldigt höga nivåer då när det gäller radiovågor, vad är det för nivåer du pratar om då? Det är ungefär eh, 50 gånger eh, vårt gällande referensvärde, för vi sätter referensvärden på det sättet att vi har data på var eh, de här olika strålningstyperna blir hälsofarliga och sen tar vi det värdet och delar det på 50. Så vi har en ganska stor marginal till de här väldigt höga värdena eh, och vid det gör vi som en försiktighetsåtgärd. Och... Eh, de värdena är våra gällande referensvärden och vi kan se att vårt gällande referensvärde för radiovågor till exempel mellan 2 GHz och 300 GHz, alltså det området där wifi mobiltelefoni finns. Det ligger på 10 watt per kvadratmeter och när vi gör mätningar i allmän miljö så är medelvärdet runt 3 till 7 milliwatt per kvadratmeter. Det är väldigt långt under våra gällande referensvärden. Om vi backar tillbaka ännu mer då, kan du förklara vad strålning egentligen är för någonting? Så det, finns, det finns flera olika typer av strålning, till exempel kanske man har hört talas om alfa beta gamma -strålning. I det här fallet är det olika partiklar. Alfa strålning är till exempel en heliumkärna, en ganska stor partikel, medan betastrålning är elektroner som flyger runt. Men gammastrålning är till exempel en typ av ljus. Då. Och När vi pratar om elektromagnetisk strålning så menar vi just strålning som är ljus. I det här fallet kan det till exempel vara gammastrålning eller vanligt synligt ljus eller eh, radiovågor till exempel. Så alltså ljus med olika energinnehåll? Det stämmer exakt. Olika energinnehåll, olika frekvenser. Och för att göra det här ännu tydligare så har vi plockat fram ett så kallat elektromagnetiskt spektrum. Nu kan man inte se det här i podden men vi kan försöka förklara vad vi ser. Karl, det är olika våglängder här från långa till korta och man ser olika källor, man ska säga där den här strålningen kan komma ifrån. Då vad ser vi längst till vänster? Där är väldigt långa våglängder. Exakt, vi ser här är det väldigt långa våglängder. Det innebär en väldigt låg frekvens och en väldigt låg energi. Och Vi kan se här till exempel att eh, radioapparater och tv-apparater eh, kan skicka ut den här typen av strålning med låg frekvens för att kommunicera med eh, tv-antenner etc. Här ser vi till exempel om vi går längre upp närmare infrarött ljus och synligt ljus så kan vi se strålning som eh, kommer från som finns i mikrovågsugnar till exempel. Och sen går vi ända upp till solljus och synligt ljus som är det lilla lilla delen av spektrumet som vi människor faktiskt kan se. Och Sen om vi går uppåt i frekvenserna så kommer vi till slut till röntgenstrålning och gammastrålning som är strålning med väldigt hög energi och hög frekvens. Och Du säger gammastrålning, då är det alltså från radioaktiva ämnen när du kommer längst upp där det är som högst energi? Det stämmer bra. Det kan utsöndras från radioaktiva ämnen. Och här emellan så har du också mobiltelefon där efter televisionen där och innan satellit och så vidare. Kan, kan du säga något mer om det radiofrekvensbandet eller radiovågorna? Var, var ligger de någonstans egentligen? Var ligger telefon, telefonen och wifi och så vidare? Så det, det som vi kollar på idag på SSM, det är mellan noll hertz. Det är alltså strålning som inte har någon frekvens och 300 gigahertz. Det är alltså 300 miljarder hertz. Och Det är här precis till allra längst åt vänster till ungefär där vi kan se där mobiltelefonen finns på den här bilden. Beroende på vilken frekvens vi pratar om så kan den här typen av strålning ha olika användningsområden. Och när du säger noll hertz, vad, vad skulle det kunna vara? Till exempel ett magnetfält från jorden eller från en helt vanlig magnet som man har på kylskåpet. Statiska magnetfält alltså? Statiska magnetfält, exakt. Och detsamma fungerar för elektriska fält. Om man har en, eh, en ballong som man drar mot håret till exempel så skapas det ett statiskt elektriskt fält. Men den sänder inte ut några våglängder eller hur fungerar det? Det stämmer. Det är inga våglängder där, det är bara statiskt. Mm. Och Det här med våglängderna, då, vad, vad innebär det? Så att säga, vad, Om ni har en lång våg eller väldigt eh, intensiv, kort, vågig. Eh, du pratar om energin, här, men vad, vad, vad kan man säga mer om det? Högre frekvenser innebär kortare våglängder. och Det är så att både frekvens och våglängd är väldigt kopplade till energin hos strålningen. Det är då väldigt hög frekvens innebär väldigt hög energi. Och, och Olika färger på ljuset här kan man ju också se att det faktiskt går från eh, rött här och sen bortåt. Va, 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 vad säger det egentligen om energiinnehåll och så på, på det ljuset som vi kan se? Det säger allt om energiinnehållet egentligen. Rött ljus är det som är minst energirikt och violett ljus är det som är mest energirikt. Och det är Beroende på vilken färg det är eh, desto mer energi finns i ljuset så att säga. Man kan tänka sig som att det är... Ljus är som små energipaket där individuella paket som skickas ut från till exempel en, en lampa har en viss energi. Då. Men så En röd lampa skickar ut energipaket med mycket mindre energi än till exempel en violett lampa. Men man kan ju också höja och sänka ljusstyrkan. Och Det här är en annan typ av energi som vi pratar om som kallas för intensitet. Men individuella energipaket har alltid lägre energi för rött ljus och alltid högre energi för violett ljus. Men om du ökar intensiteten, kommer våglängderna förändras på något sätt? Det kommer de inte. Man kan i princip tänka sig som att det är fler eh, vågor som finns eh, runt omkring lampan eller snarare eh, fler sådana här, ljuspaket eller energipaket som skickas ut. Och man ser ju då de här olika färgerna på det synliga ljuset eller även det, när det går på infrarött ljus och ultraviolett ljus så är det olika färger. Vad, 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 liksom, vad kan man säga om det, att det går över till lila? När, när slutar vi se det här med våra egna ögon? Är det är vid vissa frekvenser när det kommer till under energin för rött ljus och över energin för violett eller lila ljus där våra ögon inte är kapabla längre att se det här ljuset. Och den absoluta majoriteten av ljus som kan finnas är ljus som vi inte kan se helt enkelt. Hur har forskningen kommit fram till att det är på det här sättet? Att det är just det här som vi kan se och att det innehåller en viss mängd energi? Det första exemplet på det är från 1700-talet. Man kan skjuta in solljus till exempel, något som kallas för en prisma. Och den här prisman delar upp vitt ljus till exempel från solen eller vissa lampor i alla regnbågens färger. Och det man gjorde då under 1700-talet var att mäta temperaturen på alla de här regnbågens färger genom att lägga termometrar. Och då skulle man lägga en kontrolltermometer bort från de här regnbågens färger. Och då råkade man lägga den precis där vi vet idag infrarött ljus finns. Så man såg att den termometern sköt upp i höjden medan de andra var, visade annat. Och Då fick man reda på att här, här är det ju någonting som inte vi ser som påverkar temperaturen. Nu är vi tillbaka i bilen igen och det är tydligt att mätresultaten ändras en hel del från en plats till en annan. Här brukar det vara ganska mycket aktivitet faktiskt, just när vi svänger upp här. Så vi får se om det är, om det är så nu också. Nu kom du upp på 30. Mm. Och sen tillbaka på 9. Mm. Det växlar väldigt snabbt. Jo, det är så här. Det är väldigt... Um, um, vi får väldigt olika värden. Ibland kan det vara 45, ibland kan det vara 0,6 och så där. Och det beror ju på om vi är på samma plats ungefär och vi får väldigt höga och låga värden kan det bero på också att vad belastningen på själva antennen är, i just den stunden. Och sen beror det på att den skickar ut pulser som radiovågor. Och nu fick vi 100 där och nu har vi 4. 0 vi en Och ja, där har vi en till. Och då kan det vara så att den skickade ut en puls just precis nu. Då, som vi mätte upp då, i en av våra antenner eller i alla. Och så registrerar den totalen. Så det kan vara väldigt... Ja, fortsätta rakt fram. Men avståndet till antennen har väl också stor betydelse? Om vi skulle backa in och ställa oss bredvid en antenn, vad skulle det gå upp till då tror du? Det skulle nog kunna gå upp till... Ju närmare äh, vi kommer vara, desto, ja, desto mer man kommer kunna se. Så är det, ju det. Det, skulle, det skulle kunna gå upp till flera tusen och vi brukar säga det på SSM att en till två meter ifrån en 4G basstation så kan referensvärdena riskeras att överskridas. Så det, det kan gå upp i flera tusen eh, milli, milliwatt per kvadratmeter. Men det är precis egentligen som en vanlig lampa. Vi kan tänka oss att en vanlig lampa är mycket svagare ju längre bort man befinner sig. Och det är egentligen precis samma princip med de här antennerna som vi mäter. Bara att den strålningen som vi mäter den kan vi inte se med blotta ögat. Det är ganska många som tittar på bilen här. Nu kommer med den här konstiga mätutrustningen och så står det Vi mäter radiovågor. Är det ja. någon som brukar kommentera någonting eller har ni varit med om det? Vi stannar inte så det är ingen som hinner kommentera. <laughs> Men det är en av anledningarna till varför det är skönt att vi kan släppa till exempel den här podden. För att berätta vad vi gör och vad det här faktiskt är för någonting. För det kanske inte är helt tydligt vad, vad då radiovågor kanske man tänker om man passerar förbi här och inte håller på med EMF. Det är en av våra två huvuduppdrag på SSM. Egentligen, att vi utreder finns det några hälsorisker med elektromagnetiska fält under det gällande referensvärde, om det finns några hälsorisker. Vilket man inte har kunnat fastställa idag. Men sen också, vad är faktiskt svenska befolkningens faktiska exponering? Det är kan man säga, de två frågorna som vi försöker besvara. Och Med då, vad är svenska folkets exponering? så är det här en av våra viktigaste verksamheter. Också för att vi rapporterar in det resultatet som vi får från den här mätningen. I syfte att belysa Sveriges miljömål, säker strålmiljö, då, där elektromagnetiska fält är en indikator. Och det är på det här sättet som vi får fram den indikatorn. Mm. Okay. Så. Då är det är en liten utmaning att hålla 30 hela tiden. Ja, det är, det är inte alltid lätt vet du. Speciellt då när vägarna ser så där som det gör just nu. Ja. Och sen är det mycket trafik också ibland och då är det svårt att hålla 30 hela tiden. Um, man kan ju, med just den här bilen så kan man ju ha det på cruise-mode kan man säga, på att man har liksom 30 km hela tiden. Men ah, det, det är man försöker sitt bästa om man säger så. Det är svårt i den här trafiken kanske att ha det är... på. Ja, det är, det är svårt. Det är svårt. Ja. Vi åker ju en rimlig tid nu också. Ja. Vid ett två timmar var nu klar. Ja, oj, klockan är snart tre. Okej. Ja, kanske inte jätterimlig tid. Men, men, men är det också en tanke att ni ska köra när det är så folk rör sig och det är mobilsändare och så igång. Eller annars skulle ni kunna göra det här på natten eller jättetidigt på morgonen? Det stämmer bra. Vi vill ha representativt, det är höger här, eh, representativt för när exponeringen är som högst. Men vi måste ju balansera det med till exempel bilkör och sånt så att vi inte står allt för stilla. Då, mm. Så att det, vi får representativa mätningar av att vi faktiskt håller den hastigheten. Mm. Och då är ungefär den här tiden ganska bra. Då, att det är fortfarande folk som är kvar på jobb och sådär runt här omkring kopplar upp sina mobiltelefoner till basstationer och så Sen kan vi göra beräkningar när vi är på kontoret gällande ungefärligt hur det ser ut om vi antar att basstationer är på maxeffekt också. Och Det visar ju också att det ligger under gällande referensvärden i sådana här miljöer också. Men om ni skulle mäta mitt i natten, är det mycket lägre värden då? Det är mycket lägre. Jag kan berätta att vi hade en mätstation på SSMs tak för ganska länge sedan runt Kristi himmelsfärd. Många har halvdag på torsdag. Då såg man där att tidig förmiddag så började det bli lägre och lägre. Så folk stack från jobbet runt omkring. Liksom. Imorgon så ska vi mäta i Uppsala också. Och vi har planer på att under året åka runt och mäta i lite fler städer i Sverige. Tidigare så har SSM mätt ganska många svenska städer och har släppt en rapport om det. Mätverksamhet mellan 2012 och 2020 och att um, vi då åker tillbaka till de här städerna och ser hur har det utvecklat sig. Men det är verkligen här, vi Sundbyberg, där vi har kontinuerliga mätningar från 2012 där vi ser hur det förändras i en typisk svensk eh, stad. Vi åkte precis förbi en reklamskylt för eh, 5G Mm. Är det någonting som ni har märkt redan nu att värdena har förändrats i och med att 5G har införts eller vad säger ni om det? Vi har inte märkt några förändringar i total exponering. Dock så ser vi det på vår spektrumanalysator att det ibland kommer upp, där såg jag till och med en liten, att det kommer upp ganska sporadiskt en, en puls av strålning som 5G-antenner skickar ut och den ligger på ungefär 3,5 gigahertz. Det vi förväntar är att, i och med att 5G skickar ut strålning på ett lite mer speciellt sätt än vad 4G basstationer gör. 5G basstationer använder sig av något som heter riktade lober, eller adaptiva lober. lober som riktar strålningen åt det håll där mobilanvändaren finns. Det 4G basstationer gör är att de skickar ut en puls i hela riktningen åt det hållet som basstationen är riktad. Med 5G riktar alltså mot där man använder mobilen. Det betyder att man inte får samma spridda radiomiljö som man har med 4G-basstationer. Vi förväntar oss att exponeringen totalt kan gå ner lite. Men när det kommer till så att säga, sporadisk exponering eh, så kan det vara lite högre. Så ni tror att 5G kommer minska exponeringen totalt sett men i, i vissa stunder så kommer den vara högre, i vissa perioder? Det stämmer bra det också. exakt. Eh, och Det beror också på hur många 5G basstationer som är utplacerade. Och Det är så att eh, ju fler 5G basstationer, desto bättre eh, vad heter det, koppling får man till eh, mobiltelefonerna. Eh, det leder till att exponeringen från mobiltelefonerna blir lägre i och med att man har bättre täckning. Eh, så det är också en, nu, nu kan vi prata om eh, bara vad heter det, strålningen från själva basstationerna men det som man också behöver ha i åtanke är vilken teknik eh, man använder runt omkring. Då också. Vi misstänker att det här kan eh, minska exponeringen totalt då, i stadsmiljö. Men Vad menar du med vilken teknik man använder runt omkring? Det kan vara till exempel vilken typ av mobiltelefon man använder. Eh, till exempel om den där mobiltelefonen har uppkoppling till 5G, vilket vi förväntar oss att många, alla mobiler kommer att ha i framtiden. Då. Ni pratar ju om att ni mäter i, i olika städer, just nu Solna, Sundbyberg. Mm. Eh, mäter ni även på landsbygden? Det gör vi. Och där får vi betydligt lägre värden. Vi kan säga att ungefär där får vi under eller i linje med 3 mW per kvadratmeter. Och I städer kan vi få ungefär 7 mW per kvadratmeter. Ungefär. Och vad är det då som gör att det blir så låga värden utanför städerna? Det är mer aktivitet hos folket som går runt omkring här i städerna. Det är mer folk, fler mobiltelefoner som kopplar upp sig till basstationerna här runt omkring och det gör att vi får en högre aktivitet. Då. Ni har lyssnat på Strålsäkert, en podd från Strålsäkerhetsmyndigheten som den här gången har handlat om hur och varför myndigheten mäter radiovågor runt om i samhället. I ett senare avsnitt kommer ni få höra om forskningen kring hälsoeffekter av elektromagnetiska fält och om de årliga rapporter som myndighetens vetenskapliga råd för elektromagnetiska fält ger ut där de sammanfattar forskningsläget. Jag heter Pelle Zettersten och arbetar på enheten för kommunikation och upplysning på Strålsäkerhetsmyndigheten och tackar för er uppmärksamhet. På återhörande.